Det är klart för startlopp 5, V5s andra avdelning, Leksmarkslopp. Hästarna är på väg mot startplatsen. Och då har vi ekipagen med 100 meter kvar till start. Startbilen släpper iväg fältet. Galopperar, det gör 6 Pigelina Trissel, 7 Helax Batman. Snabb från början, 1 Svema mellan hästar, 5 Olssons Klara, Singsong nummer 3. 3 Singsong, 5 Olssons Klara. Där som tredje nummer 1 Svema. Diskvalificerad nummer 6 Pigelina Trissel, Karl-Erik Lindblom. Ur den första svängen vi har 3 Singsong i täten, 5 Olssons Klara finns på utsidan, 500 meter på en 10,3. Ett Svema finns i rygg på ledaren, tredje inne för 2 Blackline LG. Som två i andra spår ser vi 4 Fifth WIC, tredje ytter 11 Queenie Tabak, fjärde ytter nu för 8 Hoboken. Invändigt som 4 12 Frida Göl, femte inne 9 andra Toscana. Avslutade gör 7 Helax Batman. Där fram har man dämpat farten, det är 3 Singsong som leder med 5 Olssons Klara på utsidan. Ett Svema finns i rygg på ledaren. Där i andra finns en nu attackerande 4 Fifth WIC. När vi nu kommer upp till 1000 meters passeringen på en 15,5 4 Fifth WIC tar över befälet in i slutsvängen. En bit ner till de övriga mellanhästar, ett Svema där i spåren finns 11 Queenie Tabak, en bit ner i tredje även 8 Hoboken. Men längdens ledning här i mitten av slutsvängen för 4 Fifth WIC. Där finns på utsidan 11 Queenie Tabak. Som tredje ett Svema, en bit ner i fjärde ser vi 8 Hoboken. 11 Queenie Tabak tar över befälet här vid upploppets början, har par längder till ett Svema, 8 Hoboken. 11 Queenie Tabak galopperar, där invändigt även 2 Blackline LG, en bit ut banan 1 Svema. Det ordnar till här sista biten mot mål, det är ett Svema.